där de har vistats i stort sett hela sina karriärer. Nu vandrar de vidare till Karlskoga. Kan den här få till ett ans- håller undan Mönsjö på ett framgångsrikt sätt. Gustav Fransén. Och så ett skott ifrån Alexander. På bänken var tillfreds med hur man lirade. Oh, här kommer reduceringen. Ett skott från backposition. För nummer 88 Jesper Kokkonen. I Karlskogas jakt nu på reducering. Han sätter den. Håkansson med på den. Det är Andersson. Den där passningen är riktigt bra. Och den sista passningen når inte fram, men den kommer där ändå. Här då. Fransén med ytterligare ett direkt skott, men träffar inte mål. Här kommer ytterligare en möjlighet i mål den gången. Lyckåsen, och så kommer de med fart igen. Och passningen som inte når fram till Backe Olsson, men här fylls det på. Och då är det 1-0 förbi Karlskoga. Burgria får inte med sig den ordentligt. Blir det Norbäck här istället. Och så fritt där framför mål. Och där sitter 2-0 som han får med sig den där. Som fått en del speltid som 13:e forward. Milosevic. Och spel 5-5 nu. Fransén först på andra pucken. Plato i mål. De vinner varenda kamp nu, Karlskoga. Det gäller för Brynäs att ta tag i den här matchen igen. Lang i mål! Karlskoga reducerar till 2-1. Karlskoga som startar med Plato och Svenningsson som får tidigt i början. Pucken i mål! Pucken i mål! Och här kommer straffen. Theodor Pistek. Och han gör mål! Karlskoga leder! Inga skridskor inblandade. Får inte göra det vid pekning. Fransén, Fransén har Plato med sig. Fransén till Plato och det är 2-0! Kokkonen bjuder på det där. HK ser ut att städa av ytterligare ett boxplay. Norbäck. Kan bli en chans här nu. Larsson dukar upp för skott. Och det är turen i mål. Titta där. Larsson framåt Kokkonen. Testar. Och där. Där kommer ju läget. Där kommer målet för 3-3. Öppningen här ifrån Milosevic. Det är Edvardsen och här är 1-0 för Karlskoga. Hittar andra lösningar. När man stänger den. Och här möjligt för Svenningsson. 2-1. Karlskoga återtar ledningen och Filip Svenningsson. Dyk. Får Lennartsson emot sig som var ettrig där för Karlskoga. Jesper Kokkonen. Ja, i mål! Bom tillbaka från skada och nu lever Västerås farligt. Här ett jätteläge som resulterar 1-0. Gustav Fransén. Utrymme för Hjälvert. Det här är ett bra läge. Kalle Hjälvert ser till att det blir 2-0. Och det är Hampus Plato. Som... Eriksson till vänster här. Och till höger står Plato. Och nu står det 3-0 till Karlskoga. Det går inte snabbt, men Kokkonen är först. Och Jesper Kokkonen gör 4-2. Och Lundström håller tätt bakåt. Och här kommer avgörande. Theodor Pistek får fira med de hitresta Karlskoga-supporterna. Så Karlsson som sätter in det mot målet. Den går nästan till hela vägen fram. Chans för Plat att vända på spelet. Skickar den. Oj, oj, oj! Nej, men vilken tabbe! Är före Karlsson. Bra passning till Pistek och han lägger tillbaka den. Vilken läcker passning. Men Kokkonen går inte tillbaka. Slut med sen. Uppe på 13. Oavsett. Då kommer det nästa chans och då är det 3-1 Gustav Torell. Nya spelare inne för Karlskoga. Norbäck. Backhand passning till Lyckåsen. Och så över och så är det styrning. Och det är Hjälvert som spräcker målnollan. Som tänker lite för länge där. Karlskoga i 3-mot-2 situation i powerplay. Och så blir det läge och så blir det mål. Och så är det 2-2 i matchen. För William Petrus var det väl. Och här då, öppet mål och det är
3-2 Karlskoga. Klubbladen träffar inte på det sätt som hade behövts. Här är Plato, passar och här är det 4-2. Och det är ett mönsteranfall i powerplay. Macke Olsen. Men det är synligt försöket i mål. Och frågan är om det är Macke Olsen eller Torell som är... Macke Olsen där som har varit piggare i matchen för Larsson i mål. Hutchison, lite chanspassningar här. Olsen. Olsen som... Ja, den studsar för noll i mål för Hansén. Hjälvert och Plato, Lyckåsen som är de främsta poängplockarna just i powerplay för Karlskogas del. Lyckåsen har vi där. Norbäck i mål! Var det med armen utan klubban nu Västerås målvakt. Oj, vilket tryck! I mål! Karlskoga i mål även i det här. Nu. På Marek. Engström försöker komma loss. Ja, där hade Hjälvert kanske lite tur och sen lyfts pucken i mål. Lennartsson. Och Gnatje var på retur där, pucken mål. 1-1. Karlskoga har ut. Letar efter passningsalternativ. Det blir Larsson. Backe Olsen. Bra spelat och där är målet. Karlskoga. Andersson för Larsson. Inför styrning, där kommer utjämningen. Genom Savilakti. Ja, slarvigt utav Savilakti mitt i ett Nybrobyte. Kolla här vilket läge istället. Backe Olsen finns med. Och så kommer reduceringen med bara sekunder kvar. Oj, miss i bytet för Nybro. Kan ge läge. Lennartsson, hur långt kommer han? Vart är pucken? Den är i mål! Se där! Så här. Se. Larsson försöker göra sin gubbe. Här finns ytan. Här kan avgöras. Här avgörs det! Där avgörs det! Trots ung ålder ändå, 26 år. Här är en öppning för Piszczek i mål! Edvardsen gör det bra och där kommer skottet i mål. Henrik Larsson. Andersson, bra spelat och så tar den på hemma skridsko. Ja, oh, den går i mål. Den går i mål. No. Kommer skottet där, det gör det inte. Nu kan det komma. Och det gör det också, returen i mål. Jesper Kokkonen. Nytt powerplay. Ja, lustig situation men... Då man hittar den ut. 2 minuter är där och Karlskoga hittar målet. Spektakulärt volleyförsök av Torell. Norbäck. Norbäck i mål! Karlskoga kvitterar. Jesper Norbäck. Skulle det visa sig för Lyckåsen. Plato. Lyckåsen! Oj, vilken projektil! Ja, här kommer då skottet i mål. Albert Lyckåsen kvitterar. Skapar något sånt där tryck igen som de har gjort. En fel 5-5 vid ett par tillfällen tidigare. Och där sitter reduceringen! Norbäck som är lite dirigenten och här spelar han fram. Samlar på sig ytterligare en poäng. Och det... Henrik Marklund försökte ta emot men det var svårt läge. Pucken kom i ryggen och det var motståndare ganska nära. Ja, oh, titta! Larssons passning svår att hantera. Lyckas Plato med fram här mot Fransén och så en bjudning. Kokkonen i mål! Malmström får inte ordning på den där pucken riktigt och då vinner Karlskogan där. 2-1 här. Och där sitter den där pucken. Blomstrand tappar klubban också. Då kan Hjälvert sticka iväg. Slarvar med uppspelet. Det är mycket slarv i Karlskoga nu som säkerligen vill ha den här matchen slut. Men då kan det bli läge här. Det blir ett läge och det blir mål. Kräner högt uppe. Skär in på mål också. Pucken ligger helt fri vid Olofsson. Var är den någonstans? Är den till och med i mål? Bakom förlängd mållinje istället. Torell. Letar alternativ och väljer att bara svänga in den här returen i mål! Här är Hjälvert som driver in pucken i offensiv. Vilken dragning! Kan Hjälvert i mål!
Ström är först bakom förlängd mållinje. Plato får loss pucken. Leandersson skjuter returen i mål! Lyckåsen. Tillbaka pucken av Nordbäck. Lägger den in på mål och den ligger helt fri framför mål. Och till slut i mål också. Fransén. Krämer till Fransén som sätter avgörandet. Lyckåsen tar sig runt sin bevakning. Avslutet i mål. Vilken kanon här från Plato. Planen var att Plato skulle kunna smälla till direkt. Titta på utrymmet för Norbäck. Han får aldrig pucken från Lyckåsen. Här kommer hans egna avslut till Lyckåsen och då gjorde han ju helt rätt. Eriksson, det där är en vass passning. Det är helt öppet här på bortre för Brun som har med sig alternativ och då är det reducerat på nytt Alvin Eriksson. Ja, riktigt bra. Det blir aldrig någon bra möjlighet för Lennarsson att skicka iväg pucken mot Vivo. Här gör han det istället och då är det 3-4. Minst av forwards tillsammans med Sjögren och Blom. Så Björklöven går rätt tight på sina spelare. Svenningsson här då med det där skottet i mål. Och kolla här då. Pistek. Larsson. Pistek igen. Där borta Backe Olsen som spelar. Det är Jesper Kokkonen. Utan att någon egentligen får träffa. Hjälvert plockar upp den där lösa pucken för Lyckåsen. Tillbaka mot Hjälvert. Och då sitter den i powerplay. Kalle Hjälvert. Lite vissa bekymmer där för Helgren Smed. Tomtas att spela enkelt, men så kommer man upp i ett flygande anfall. Gjorde mål i första numerära överläget. Kommer det mer här nu då? Plato för Hjälvert. Hittar öppnande passning då för Norbäck. Helt ren framför mot Tornell. Och då är 3-1. Plato. Larsson i mål! Henrik Larsson. Har Pistek med sig, har dessutom andra lagkamrater och Filip Svenningsson. Och så då ett nytt försök här från Karlskoga. Lennartsson som blev lite utav syndabock igår. Här kommer kvitteringen. Edvardsen Krämer fyller på från backposition. Westlund skjuter och det är en nyårsraket utan dess like. Så blir det ett lite längre anfall ifrån Karlskoga och pucken landar ju väldigt lämpligt framför Hampus Plato. Norbäck med Torell och här är pucken och dansar på mållinjen. Men Stålberg håller emot ut på högersidan och skott kommer och Helgren Smed står i vägen. Och så kan inte Vanderbeck stoppa den där och då kommer ett femte Karlskoga mål. Och här då, vilket läge han får. Pistek och då är det 1-0 för Karlskoga. Och här kommer passningen och Plato slår hål i luften med pucken i målen då. Pucken förbi av framförallt Tornus men även frenetiskt arbetande Västervik-spelarna. Kokkonen gånger två och då sitter den. Stannar pucken också. Vilka skogar som bara spelar runt pucken. Larsson, styrningen och returen i mål. Walter Lagner som har stått där har blivit kall. Han har inte fått speciellt många skott mot sig i matchen. Ah, det är mål! Karlskoga gör målet. Minuten kvar av utvisningen. Och där kommer skott i mål. Linus Svenningsson, eller Filip Svenningsson avgör. Kan vi konstatera bland övriga resultat hittills den här hockeyallsvenska aftonen. Och så är styrning mål! Sex senaste matcherna gäller för gästerna från huvudstaden. Här har vi Plato. Plato i mål! Det är 2-0 för Karlskoga. Westlund. Plato, bra passning! Och där är Torell och 3-0 Karlskoga. Och ett friläge för Karlskoga för att ta tillbaka ledningen i mål! Jesper Norbäck! Karlskoga tag i. Yttre. Edvardsen prickar och det är 5-3. Karlskoga.
Clint Liljendahl inne tillsammans med backduon Blixt och Eriksson här. Och här kommer första skottet och där sitter den! Ett mål, 16 senaste matcherna. Nu för en reducering bortom mot Antuna. Och det är reducerat, det är hur kyligt som helst den tiden. Och här ett nästan läge. Istället Jesper Norbäck. Hur långt kan han komma? Ja, hela vägen till avslut! Och ja, pucken är lös ner hos Håkansson och här kan 4-3 komma! Ja, vilken situation! Och det är nya mål! Ser inte bra ut. Ser inte bra ut. Det är Sebastian Becker som fick ett smäll samtidigt på Karlskoga. Får iväg ett skott i mål. Men där sitter den där pucken. Larsson spelar den vidare. Ett skott kommer. Ja, den sitter. Den sitter. I koftingsläge. Står där vid blå linjen med lite framskjuten placering. Norbäck. Bra spelat. Skott kommer från Plato i mål. Ja, tappar pucken där i fina läget. Och här är Backe Olsson får en gratis möjlighet när han står åt sig pucken. Och här är Larsson. Larsson. Och skott i mål. Svenningsson avgör matchen. En nöjd med Olsen i mål. Karlskoga tar ledningen. Han har visat upp det för det tunga skottet. Svenningsson. Hishtek. Fina skottläget. Höjer klubban. Larsson. Svenningsson. Blir retur i mål. Apropå hårda backskott. Olsen i mål. Han är två målsbyggd. Westlund. Norbäck. Westlund finns med. Norbäck mål! Jesper Norbäck! Anton Eriksson, Kratz, assist. Och här kommer möjligheten och det är en snabb replik. Bunden tekning från Gustav Willman Brovik. Så tappar man pucken. Här kommer ett kontingsläge. Här kan det bli 2-2. Men bra räddning på returen i mål! Det lär väl komma några stycken snart. Samtidigt som pucken går fram mot Svenningsson. Svenningsson in i offensiv zon. Jobbar och sliter. Och här kommer nya möjligheter. Det är mål igen! Det var bra spelat egentligen där. Men Kalmar är nu fullt antal spelare på isen. Henrik Larsson, bra spelat igen. Och mål till slut. Larsson som kan skjuta. Välja att spela pucken vidare. Måste skottet komma. Och så kommer skottet där i mål. I mål. Och Jesper Norbäck. Lyckåsen. Norbäck i mål! Karlskoga tar ledningen i powerplay. Jesper Kokkonen, Olsen, Larsson, Stenberg i mål! Han gör mål i Karlskoga-debuten. Pistek. Pistek. Larsson och Stenberg i mål! Här är Lyckåsen, mycket plats nu Norbäck. Och den studsar i mål, det är volley, är det Torell? Hoffbauer utvisad. Backe Olsson tillbaka i spel. Och 1-0. Han är tillbaka och Karlskoga får en drömstart på kvällen. Larsson dirigerar detta och Platon nyper. Och då har Karlskoga återtagit ledningen. Hampus Plato här. Senaste målskytten där gör han bra. Och nu gör han mål igen. Mindre minuten kvar på Lopponens trippingutvisning. Viktigt skede av matchen. Och här kan målet komma. Och målet kommer. Kalle Hjelvert. Klar mer eller mindre. Men osvuret är väl bäst. Karlskoga för ett fjärde powerplaymål. Och Halonen håller inte pucken. Och då är det 5-1. Skoga sticker upp. Det är Hjelvert och det är en tur som förvaltas Albin Eriksson 6-4. Kan ändå bli någonting för hemmalaget med Viktor Lennartsson. Lennartsson in med pucken framför mål. Det är farligt. Fransén tar ett extra varv runt och så kommer målet. Lang kvar med pucken. Ja, får göra det där riktigt bra. Vilken räddning tar han den. Han tar en gånger två, men inte tredje. Tar sig fram med lite tur och skicklighet. Kommer han långt. Söndiga klubban ligger kvar där borta. Skott i mål. Hur gick det där in?
Olsen. Ja, det där reder de ut till slut. Så blir det möjligheter här då för Backe Olsen. Så kommer förbi en och två och tre spelare. Vad bra spelare, vilket mål! Vilket underbart mål av Jesper Norbäck. Ja. Ja, när han kommer loss den här pucken i mål igen. Och Almtuna har en förlust med 6-0. Största förlusten också. Här vinner man teckningen. Snart är det 5-4 som gäller. Passningen mot Bortse och Hjälmer till där. Han gjorde nog rätt där, men passningen tappade fart. Olsen vidare. Backe Olsen. Olsen skjuter. Och den går i mål. Ja, det är så. Johansson på benen. Målvakten i Almtuna. Marcus Johansson. Henrik Larsson skjuter i mål. Vilket skott! Wow! Upp i krysset 8-0. Det hade blivit fritt läge framåt. Backe Olsen. Birgersson är där och stör. Och här är läge framför mål och det är mål och det är 9-0. 1-0 gjorde han efter 3 minuter och 24 sekunder. Ska han sätta det 10-0 också? Ja, det ska han. Det är 10-0. Och det är Lennartsson som gör det. Karlskoga som vinner den på känsligt ställe. Plato, Plato! Och då är det 1-1. Numera alltså för Plato. Lennartsson släpper bra. Och här är Torell i mål! Torell. Karlskoga som enkelt sätter stopp för AIKs. Och försöker det mål, Lennartsson! Stenberg. Viktor Lang. Falk. Och det var en gåva i mål! Rickard Olsén! Vad kylig han var, Nybäck. Men det vill sig inte från AIK istället. But på 5-1. Stenberg för Karlskoga i mål! Larsson och Stenberg. Stenberg, ska han skjuta därifrån? Nej. Henrik Larsson. Stenberg skjuter och det är ju nära! Sen plötsligt blev lite panik. Titta här då! Piszczek i mål! Edvard Tjänd ska försöka vinna teckningen. Gör också det klockrent. Det är Henrik Larsson. Kokonen. Bra spelat. Och på returen är det mål. Det är mål. Kokonen. Han får loss den här pucken. Här är det farligt. Går vi i första stolpen. Den går in den här pucken. Kalle Hjälvet. Johansson spelar den kort och då kan det vända istället för, ja det är underbar passning fram, här kommer det läge för Karlskoga. Och den sitter! Söker position nu i vänsterbacksläge, Viktor Lang får pucken. Norbäck, ja titta där då, vad bra spelat, vilken underbar passning av Norbäck. Signalerar tidigt. Svår passning uppe i mittzon och kommer istället Lennartsson och drar till direkt, den gången i turen, i mål! Han tappar ut den där Manter. Salvaman och jättemöjligheter för Backe Olsen. Perioden då, oklart då vad som har med Brattström. Grinar du lite illa förut och grinar emot, gör det även för Västervik när Hjälvert. Lacroix ser ut men stoppas ut av Krämer. Vasilij Andersson. Krämer med avslutet för styrning i mål. Albin Eriksson. Långt för Stenberg. Men då gräver loss pucken. Svenningsson i ett öppet läge. Sätta 0-4. Och det gör Lang gör det bra. Peta loss. Det blir 2-1. 3-1 kan till och med vara i Svenningsson i mål. Så det kan bli roligt att se powerplay i den här matchen. Sen Karlskoga då kan bjuda upp när Torell inne nummer 12. Till höger och bort. Bra försvarsarbete av Olaver. Där då, skott i mål i krysset. Till viss del i Karlskoga. Krämer till Olsen som skjuter. Rickard Olsen rakt på täckande. Felix Olsson, Olsen igen. Och där är målet öppet och målet kommer. Längst bort till Stenberg. Stenberg spelar den vidare för direkt skott i mål. Det är bra spelat. Och det är bara att peka på Stenberg. Ja. Tingsryd. Förra säsongen faktiskt var det. Ja. 9 matcher bara. Här är 2-1. Här är Lennartsson. Och det är mål. Tack.
Backe Olsen. Stenberg. Och så går en klubba där framför målet och det är 1-0. Ja, titta, han är helt fri, Backe Olsen, han hänger in pucken i nät. Nu Karlskoga, vilket läge och vilken effektivitet. Nu ska vi se då, Karlskoga, Lennartsson! Bursan, Milosevic, titta här, friläge! Oh, Backe Olsen! Stålberg, Pischer kommer inte åt, Svenningsson håller i, lämnar över till. Och Larsson, i mål! Det är reducerat till 3-2. Med ja, bud på 1-0 mål kanske. Larsson! 1-0 för Karlskoga! Lennartsson till Fransén. Fransén är förbi, Fransén! Hurtig som sliter för Kalmar, Arvid Hurtig, Kalmarbacken, är det Milosevic? 3-0 för Karlskoga! Karlskogas främste målskytt i grundserien, 15 mål ifrån tjecken Pištěk. Där är det Stenberg! Westlund, och där är läget i mål, Edvardsen. Edvardsens 5-0 mål. Och därefter mestadels en del utvisningar. Pištěk i mål, det är 6-0 för Karlskoga. Schreiber till Alén. Tryckare Backe Olsen gör det där bra, kommer in till ett läge och till mål! Eskin Backe Olsen! Kokkonen. Svenningsson in framför. Kokkonen kommer upp. Oh! Mål! Jesper Kokkonen! Alén över sargen. Hamnar hos Svenningsson. Stenberg i en vändning. Backe Olsen finns med också. Backe Olsen till Stenberg! I mål! Får ut pucken. Och där är Backe Olsen fram till Kokkonen. Och Kokkonen gör 4-1 för Karlskoga med 1-0-3 kvara. Lyftningen framåt. Brun hamnar hos Edvardsen. Ytterligare ett mål. Det är 5-1. Simen André Edvardsen. Som inte var med förra matchen, alltså nu var med och där sitter! Det är mål! Stenberg. Där kommer skottet och den går in. Det kommer ett avgörande. Och Karlskoga vinner matchen. Karlskoga går mot många uppställare. Kolla här då, Svenningsson! På egen hand sätter 1-1! Filip Svenningsson, hela vägen från mittzonen. Åter Stenberg smygande. Lang. Skickar in den och där borta, Otto Stenberg 2-2. Otto Stenberg kvitterar. Stenberg, här kommer läge. Nordbäck på den bort till Stolberg. Backe Olsen gör avgörandet. Backe Olsen avgör med 14 sekunder kvar. Backe Olsen, Larsson, Nordbäck runt mål, även Stenberg är där. Henrik Larsson mot mål och här Backe Olsen! Plato. Torell tillbaka mot Plato som letar och det stöttar på Södertäljespelarna och in! Vilket slumpmål! Svenningsson, Hjelvert, kommer runt och avgör! Kalle Hjelvert! Torell. Här kommer Lennartsson, Lennartsson med lite utrymme i mål! 1-0 för Karlskoga! Sen dessutom hade ju Videll en jättefin möjlighet också. Pištěk! Och där studsar ut i mål! Backe Olsen! Nära vid ett antal tillfällen. Och där är det friläge i boxplay. Här är Torell i mål! Stenberg, Backe Olsen, Stenberg, Larsson. Norrbäck, Backe Olsson, Stenberg i mål! Krocka med Plato. Där är... Ja, minne tillbaka ändå. Eriksson till Olsen. Edvardsen i mål!
Kokkonen, Rödin ser ut att ha ont när han åker och byter. Titta här, Kokkonen ensam och gör mål! Jesper Kokkonen! Precis. Keller får inte ut pucken. Nordbäck, Torell, vidare till Plato! Hampus Plato reducerar till 3-1 för Karlskoga. Men utanför, här får Svenningsson en ny chans. Filip Svenningsson över till det här skottet från Lyckåsen och det är kvitterat 1-1. Vunnen teckning igen från Karlskoga. Henrik Larsson igen då till Plato. Där sitter 2-1 Karlskoga. Sex mot fem. Sex mot fem spel här. Milosevic lägger ner den för skott för Albin Eriksson som avgör. Det är 3-2 Karlskoga. Ja, det är en bra klubba. Kan bli friläge här. Nej. Det är Krämer. Han kommer till avslut och Måns Krämer gör mål. Det är kvitterat. Det är Krämer. Larsson. Backe Olsen till Stenberg. Det är mål! Otto Stenberg! Första kvart som vi har mot Södertälje. Sen dess har det varit blött krut. Här har Stenberg möjlighet efter Norbäck tar sig in. Och där är Norbäck med sitt första mål i slutspelet. Och Bäcke på en rejäl kyssa på äggskott. Den såg ut att vara helt clean. In i kroppen. Torell över till Plato. 2-2. Torell studsar dit bort mot Bistek. 2 minuter kvar att spela av den tredje perioden. Inne framför mål finns Edvardsen. Och sen är helt fri och lyfter den i mål. Det är 3-2 Karlskoga.